Ja, då är vi tillbaks alldeles faktiskt bakom scen som i de stora sammanhangen. Vi har samlat ett antal av de lokala hjältarna. Vi har Morgan, Windix, Micke, statisterna, Thomas, Kebab. Vi har Tobbe, Pastamaffian, sist men inte minst Thomas från lärarna. Några korta frågor bara. Jag börjar med åldermannen om jag nu får uttrycka mig så. Thomas, Kebab, det känns bra efter spelningen. Det känns bra. Jag förstod att vi skulle få spela sist eftersom vi är äldst och får vara uppe längst. Ja, det är en bra point där faktiskt. Det kan tänkas att det finns något från arrangörernas sida. Har du någon uppfattning om vem som bör eller ska vinna? Förutom ni själva? Nej, jag tycker det var ett oerhört jämnt fält. Alla tyckte jag var enormt duktiga, så att det är hugget som stucket enligt min uppfattning. Okej. Diplomatiskt som sagt. Thomas, lärarna, jag sa, vet jag, när det var uttagningstävlingar att om jag hade haft såna lärare när jag gick i skolan, då tror jag att mina medelbetyg hade varit betydligt högre. Nu vill jag bara höra naturligtvis vad Thomas tycker om kvällen. Nej, jag tycker det är häftigt. Ett häftigt arrangemang. Tycker det är roligt att står så mycket elever med allt det här. Det är bara roligt. Skitbra. Jag tror också att eran rektor är här, om jag inte misstar mig. Och jag var tvungen att säga något fint, för vi har ju såna individuella löner nu för tiden och det är viktigt att ta hand om dem så att man får lite löneförökningar. Har du något tips om segrare? Om? Har du något tips om segrare? Ja, jag skulle själv rösta på Pastamaffian, tror jag. Jag tyckte jag svängde helt bra. Då går vi till Tobbe. Pastamaffian, vad tycker du om det här åsikterna? Jag tackar ju först och främst för förtroendet där och jag tycker att det har varit jättetrevligt. Fruktansvärt trevligt faktiskt. Och ja. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det är bra. Ni verkar taggade som ni var på förra på utgångstagningen också, men ni kände att ni hade medvind idag, eller? Ja, det var, vi har ju lagt in en ny reportage. Vi var ju lite nervösa var vi nog inför det här, men det lyckades. Det tycktes gå hem faktiskt. Vem vinner, tror du? Ja, jag låter det vara osagt. Vi går över till Micke ifrån Statt. Du har rakat dig sen du var på scen, säger jag. Ja, jag tvättar bort med rakning, ja. Du har inte något tips om hur jag ska göra? Nej. Nej, det går knappast med frotter där. Jag har försökt med femman sandpapper en gång faktiskt, ja. Men det funkar inte heller. Du, ja, ni kände också att ni hade medvind, det såg jag. Ja, faktiskt. När vi gick upp på scen så kände vi att när vi såg publik i havet då, så kände vi att vi hade medgång. Ja. Men det var tufft. Alla är vinnare. Fastän vi är ju absolut då, den största vinnarna. Ja, det är en kaxig attityd som man kan uppskatta. Förutom ni själva, har du någon hedrande andra plats som du skulle vilja lägga en röst på? Hedrande andra plats, ja. Alla andra sju band. Vackert sagt. Morgan och Windix, utav många ansedda för övrigt som en av de starkaste trumslagarna. Vad tycker du om kvällen? Ja, det har varit roligt faktiskt. Jag hade bra ljud och så och jag hoppas att det lät bra ut och så. Hade ni ändrat någon på repertoaren från första kvällen? Ja, andra omgången i B-finalen och så i finalen är det, körde vi samma låtar. Men i första omgången körde vi ytterligare en annan låt så att vi bytte ut en låt. Har du någon personlig favorit som du tycker ska ta hem det här? Ja, det är svårt. Alla var bra. Det är svårt att svara på, tyvärr. Per, det fruktade. Ni gick vidare på telefonröster eller på brevröster från KTV-tittarna. Ni kände också att ni var mer bra på banan idag. Jag hörde inte vad du sa. Ni kände också att ni var mer bra på banan idag. Ja, det var. Jag tror alla kände att det var en helt annan feeling på scen och allting idag. Att det var. Och det är så fruktansvärt kul det här, så det. Det var också så att, ska vi kanske tillägga, att första kvällen ni spelade då var eran gitarrist sångare rejält sjuk. Men nu var han helt frisk och det kanske märktes också. Ja, betydligt. Så märkte vi det i alla fall. Och du var nöjd med att du slapp att sjunga en låt, den du sjöng förra gången. Jag vet att du var inte så nöjd med det då. Det blev lite extra eftersom han var dålig. Ja, nu har jag i alla fall fått träna några gånger på låten. Så. Jag tyckte för övrigt att du skötade kanonbra idag, så att det är ingen fara alls. All right. Någon segrare som du har på hjärnan? Allihop, vill jag påstå. Allihop, det är oerhört som sagt diplomatiskt uttryckt. Jag ska inte säga vem jag har som, jag har en liten hinge, men det ska vi avvakta.
Vi gör så att vi tackar killarna. Och sen är det så att besökarna på Stadshotellet, lika väl som tittarna hemma i TV, ni får vänta till 0100. Då är någon utav dessa segrare. Det fattas ett band, det fattas två band för övrigt. Men vi snackade i och för sig med Titi and the Hubs innan spelningen. Och här har vi en cabbie, naturligtvis. Du känner också att det fungerade bra idag för er del? Ja, det kändes bra, det tycker jag. Har jag fel om jag säger att Party Mason och Cabby Sandwich Boy, att ni kanske hade den största supporterskaran? Ja, det är mycket möjligt. Hur har ni arrangerat det? Ni har bara taggat på dem allt vad ni kan, att de ska komma hit, eller? Ja, i princip. Ingen firmaorder? Nej, inte vad jag vet. Jag tyckte att ni också hade definitivt ett av de starkaste framträdarna, och så tyckte jag dessutom att ni hade skoj. Det hade jag för sig allihop, men det är någonting, trots allt själva idén med det här, att det kanske inte ska vara, det är inte det musikaliska, och det här är ingen konsert, utan det här är party, rock and roll. Men du tycker att hela idén med korprock är... Ja, jag tycker att det är jättekul, och vi hade kul allihopa, så att det är... Har du något tips om vem som kan vinna det här? Jag tycker alla, det är jättesvårt, jag funderar på det, men det är väldigt svårt. Det är så många olika stilar, tycker jag, så att alla har varit jätteduktiga. Om jag måste klämma det på en kandidat? Ja, jag tycker att Pastamaffian var väldigt duktiga. Vi har nu fått fram tre band. Dessa tre band har fått flest röster. Vi ska ta upp alla tre banden på scenen. Alla tre banden ska få blommor. Fru Gårdfeldt ska inte få blommor ikväll, men hon ska bjäbba lite ändå. Det är alltid så vem i tiden med dygnet. Däremot så ska vi, efter att alla tre banden har fått sina blommor, så är det så illa bevänt så att två måste gå av banan. För det är bara ett band kvar. Är vi ledsna för den? Är vi glada för att ett band har vunnit? Ja, det hörs då. Är vi väldigt glada för att ett band har vunnit? Är ni nyfikna? Jag vill få upp följande tre band på scenen. Tänk på att jag talar inte om vem som har vunnit. Men vi ska upp Titi and the Hubs. Vi ska ha upp Pastamaffian. Och vi ska ha upp Party Majsan och Sandwich Boysen från Kevin. Dessa tre band har samlat mest röster från er och mest telefonröster ifrån er.
underbart. Ja, Tobbe Persson, count in. Thank you.
Rösta på nummer ett, hoppas vi. Det är en illuster samling artister. Mina damer och herrar, 1999 års korprocksmästare i Kristinehamn. De står högst upp på den lappen. Där står det. Pasta Mafian! All right! Grattis till Pasta Mafian! Vi tackar de andra banden. Vi tackar även de banden som inte kom upp på scenen och som inte fick blommor. Pasta Mafian med andra ord. 1999 års korprocksmästare i Kristinehamn. Ja, jag tror att det är en populär seger. Om nu ni mellan tårarna hämtar era instrument så ska vi alltså få höra dem köra en låt till. Här kommer det blommor, uppenbarligen. Persson, Kål TV. Ska vi dra vinnaren? Ja, vi ska dra vinnaren, men först vill jag dela ut en par blommor här. Och Anders Jansson som har hjälpt oss. Anders, en blomma till dig. Ge honom en applåd. Och jag vill också ge en blomma till den som jag tror är den viktigaste personen att vi kunna ha kört korprock här. Per Öhman. Jag tror att Per har lärt många att spela rock. Ja, saken är klar. Vi har segrarna på scenen. Vi ska dra den i lotten. Någon har vunnit. Det står Anders Jansson. Nej, det står det inte. Det står Carola Karlsson. Finns Carola Karlsson här? I annat fall så har vi telefonnummer så då ringer vi henne imorgon. Hon har vunnit en massa stålar. Nu vill jag ha den här en gång till och de här applåderna och det är jublet. Mina damer och herrar. Pasta Mafian är klara. Nej, det hörs för dåligt. Nej, mycket mera. Så ska det låta. All right. Dessutom vill jag säga tack så hemskt mycket för ikväll. Så ses vi nästa år på Korprocken. Massor med folk som kommer med då. Årets vinnare får inte vara med. Säga tusen tack. Och ni ska veta en sak, att de pengarna som vi vinner, varenda öre skänker vi oavkortat till Barncancerfonden. Tusen tack. Ja, jag rör det. Men ni ska få en låt. Tack så ni har igen. Och Slättens pasta.
Jag ska med och sjunga lite också, för det tycker jag är så roligt.